Alltså ni har ett fruktansvärt människosyn. Hur kan ni säga att människor är bra människor för att de är entreprenörer? Alltså hur tänker ni? Är människor bra för att de lyckas liksom klättra sig ut i samhället och lämna Husby? Då är man en bra människa om man lyckas starta företag. Men jag har gått här själv i Husbyskolan och vi, alltså en klass med 30 elever. Det var inga resurser till förberedelsekurser, man kom inte in i samhället. Det är en hel integrationsproblem. Alltså högerpolitiken har fört ner på förorterna 20 år i rad nu. Folk är frustrerade, de är förbannade och de uttrycker sina känslor på det här sättet. Och era system, era samhällssyn leder till att arbetarklassen och ungdomarna till slut måste revolta. Man kan inte ta hur mycket skydd som helst och leva i ett samhälle där människor är bra för att de är entreprenörer. Alltså, vart kommer jobben? Jag ska försvara alldeles strax. Vi har... inte från Pascarin i alla fall. Vänta. Skattejobbavdrag. Vi har kört 14 miljarder i jobbskatter, i arbetsgivar, sänkta arbetsgivarskatter. Det är mest 6 000 jobb. 8 miljarder inom välfärdssystemet gick till privata välfärdsutövare. Det där är 22 000 årslöner. Okej, nu har vi en talarlista. Vi har en talarlista som ser ut här. Hela Vänsterpartiet sitter här inne. Jag är inte Vänsterpartiet. Nej, med den här. Nej. Jo. Jag kan nog räkna ut, jag ser det. Jag har varit med i 8 år i den här politiken. Ja, det ser vänster ut. Jag kan säga så här. Jag är smart för din argumentation. Jag kan säga så här, den här debatten är... Okej? Den här debatten är arrangerad av vänster. Ja, men du måste också som moderator ändå låta mig prata och sen distribuera frågorna. Annars går jag härifrån. Jag ska berätta för alla listan. Jag ska också berätta att det är den här månadebatten. Vi har bjudit in så brett som vi har lyckats försöka på sociala medier och på olika andra sätt genom affischer och sådär. Och delat ut flygblad har vi gjort också. Vi har bjudit in också Gulan Absi från Folkpartiet. Skulle egentligen också vara här. Men av personliga skäl så var hon tvungen att ställa in, tyvärr. Det hade varit jättevälkommet om hon hade varit här och är riksdagsledamot från Folkpartiet. Vi har en talarlista nu som ser ut så här, i ordningen som jag har viftat. Klara Lindblom, vi har en publikfråga, publiksynpunkt. Och sen så har vi Erika. Ja. Jo, apropå entreprenörskap och så vidare. Vi vill återknyta till det du lyfte där i röda jackan som gällde centrum och så vidare. För att det som jag kan störa mig väldigt mycket på med alliansen i Stockholm, alltså jag sitter i Stockholms stadshus i exploateringsnämnden, det är de här politiska nämnderna som beslutar om vad man ska bygga och sådana saker. Att man ofta pratar väldigt fint om till exempel att man ska bygga blandat, en sån sak. Vi ska få bort bostadssegregationen. Men när man tittar på den praktiska politiken så blir det så att bygga blandat innebär att man ska försöka ombilda till exempel. Det innebär inte att när vi sitter och markanvisar och säger okej, nu ska vi bygga i Bromma. Jag har aldrig varit med om att vi har markanvisat för hyresrätter i Bromma till exempel. Eller i Årsberg, eller en massa olika områden där det är dominans av bostadsrätter. Där har man inte markanvisat för hyresrätter. Så det är väldigt stor skillnad på hur man pratar om bostadssegregationen och vad man gör i praktiken. Samma sak gäller det här tugget kring entreprenörskap och företagen och så vidare. Jo, men det är väl jättefina idéer som du säger nu att man ska kunna hyra ut lokaler, billiga och så vidare. Problemet är att det är precis tvärtom mot det som har hänt. Dels är det här med förvaltningshuset i Rinkeby, exempelvis 400 arbetsplatser som flyttade från Rinkeby till Kista. Kista har sina IT-nissar, om man får använda den typen av uttryck. Alltså, de behöver inte den extra köpkraften. Det gjorde däremot handlarna i Rinkeby. Så väldigt stor del av köpkraften har försvunnit. Förutom det, och det är nästan ännu viktigare, så sålde Stockholms stad ut Centrumkompaniet som ägde de här lokalerna. Inte här är det Svenska Bostäder, men de gav till exempel Bredäng, Hässelby, Tensta, Rinkeby och flera andra centrum. Så sålde man dem till det brittiska bolaget Boltby, alltså ett kommunalt bolag som säljs till brittiska Boltby. Det som hände var att Boltby höjde hyrorna med uppemot 100% för de här handlarna. Jag var med när Vänsterpartiet tog fram en rapport. Jag var med och hjälpte Tensta Företagarförening att arrangera en debatt i Tensta Träff för ett par sedan. Jag har pratat med varenda handlare som finns i Tensta, i Rinkeby, Bredäng och Hässelby och intervjuat dem för att få reda på om deras situation som vi sedan sammanställde till en rapport. Och de historier man får höra, apropå människor som just har velat investera alla sina pengar i att starta den här elektronikbutiken eller den här blombutiken och så vidare, som verkligen har velat. De får inte jobb på den ordinarie arbetsmarknaden och så startar de egen. Hur alliansen har svikit de här människorna när man gick runt i den här, liksom, det var flera gånger man gick omkring och bölade för det var som en jävla livshistoria.
Folk har liksom fått hela sitt sparkapital helt utraderat, centrumen håller på att dör, och Alliansen har i princip inte gjort någonting för att rädda upp situationen. Jag menar, vi har sagt det hela tiden. Alltså, det var fel att sälja Boltby, eller säga Centrumkompaniet till Boltby. Det är fel att fortsätta flytta arbetsplatser från förorter. Det vi behöver göra är precis tvärtom. Alltså, staden måste ta tillbaka de här centrumen till exempel. Sänka hyrorna. Det är orimligt av marknadshyror i Tensta-Rinkeby. Folk kan inte betala hyrorna. Sänka hyrorna så att folk faktiskt har möjlighet att driva sin affärsverksamhet. Och sen måste vi flytta ut kommunala verksamheter från innerstan till ytterförorterna. Som alltså, vad fan, det är typ 12 förvaltningar bara på Kungsholmen. Kungsholmen behöver inte mer köpkraft. Däremot behöver Tensta-Rinkeby och Husby mer köpkraft. Så att absolut, sänk hyrorna till exempel. Men det kan vi inte göra så länge det är privat. Och nu är det diskussionen om att sälja Vällingby till en privat vägare eller till ett privat företag igen. Och då gör vi en gång till samma sak som hände med de här förorterna. Och det är inte bara frågor om de här enskilda handlarna som faktiskt fått hela sitt jävla liv förstört på grund av de här extrema hyreshöjningarna och köpkraften som försvinner. Det handlar också om de som bor i de här områdena. Ta en liten promenad runt Rinkeby galleria. När jag bodde i Rinkeby när jag var 1-6 år, det var alltså värsta livskraftiga centrumet. Ta en promenad där och titta hur det ser ut nu. Alltså det är inget annat än helt enkelt centrumdöd och det drabbar våra förorter väldigt, väldigt hårt. Då ska vi släppa in publiken. Hej, jag heter Arne Johansson. Jag är engagerad i Järvas framtid, nätverket, som bildades i striden mot de här lyxrenoveringarna och rivningarna som var aktuella för 5 år sedan. Och det var en 6 månaders kamp inför att hindra att 1000 lägenheter här skulle rivas och att resten skulle renoveras till en nyproduktionsfond med 70% hyreshöjningar. Det var den hittills mest extrema formen av gentrifieringsförslag som har presenterats i det här landet. Det där stoppade vi genom att vi Husbybor gick samman och nu blir det 20% hyreshöjningar efter de renoveringar som genomförs. Och det är illa nog, det är kämpigt för den som är lågavlönad att betala 1100 kronor mer i månaden för en trea. Det finns en enorm trångboddhet här också, många ungdomar alltså, som inte känner att man har plats hemma. Och man kanske är arbetslös, man har ingen utbildning, man har inga pengar och man har inte plats hemma så att man vistas mycket utomhus och sådär. Alltså, du frågar var ska jobben komma ifrån? Ja, var försvann jobben? Jobben försvann genom 20 år av social nedrustning i våra områden, utav fritidsgårdar, av skolor och utav äldreomsorgen som har slagits sönder i 100 olika bolag som ingen har någon kontroll över. Jag ska inte gå in med på det. Förra lördagen hade vi, i lördags, för 2 dagar sedan, hade vi ett möte i den här lokalen där det tog som Järvas framtid bjöd in till. Och det var folk från alla möjliga olika föreningar och nätverk lokalt som deltog. Och vi beslutade då att bilda ett stadsdelsråd för Husby. Och tanken är liksom att utarbeta underifrån själva. Vi ska formulera de krav vi anser är viktiga att ställa i det här läget. 2 förslag som väcktes spontant på mötet och som alla stödde. Det ena det var liksom att alla hemlösa föreningar som kämpar med nattvandringar och läxläsning och föräldrastödjande verksamhet och aktiviteter för ungdomar som är hemlösa, som är husvilla här i Husby, att vi ska kunna ta över till exempel den nedlagda Dalagsskolan och göra det till ett allaktivitetshus. Det var det ena förslaget som har väckts av nattvandrare och läxhjälpsengagerade personer. Ett annat förslag som Järvas framtid redan framförde i samband med remissen på Järva 2030. Det var vi behöver bygga ett Fryshuset liknande satsning här på norra Järva som då skulle vara för kultur och för inomhusidrott. Det fanns i den här strukturplanen som nu ligger på is för Husby, så fanns det liksom ett sådant kraftförslag om ett kulturhus, ett fint kulturhus som där. Men det är inte den typen av kulturhus vi behöver, utan vi behöver ett folkets kultur- och idrottshus som borde
byggas och planeras och byggas tillsammans med ungdomar och idrottsföreningar och så vidare. Den lokala befolkningen här ute. Det skulle kunna ge en del jobb. Det skulle kunna bidra till den här stöttande stödet som behövs till många ungdomar i Husby och Järvaområdet. Nästa lördag eftermiddag, förmodligen i den här salen, kommer nästa möte att vara, eller första mötet som bildar, konstituerar en sån här husbyråd. Och om det finns folk från föreningar som inte var med där, så är ni välkomna att vara med på det mötet. Vi diskuterade en massa andra allvarliga problem. Jag menar skolan och ungdomsarbetslösheten och bostadsbristen. Jag menar det är ju fullkomligt vansinnigt att det inte byggs bostäder här i stan. Och det skulle kunna ge mycket jobb till ungdomar här om de fick en utbildning till byggnadsarbetare och elektriker och så vidare. Yrkesutbildningar. Många ungdomar som har missat ut hela skolan. Eller skolan har inte klarat av sin uppgift. Så att här behövs stora satsningar på yrkesutbildningar och vuxenutbildningar. Men också en stödjande verksamhet i skolorna. Liksom, som, alltså skolorna fungerar inte. Alltså, skolorna i Sverige har ju sjunkit från toppnivå i internationella jämförelser till mitt i fältet i Europa och under mitten i vissa ämnen som naturvetenskap. Läsförståelsen har sjunkit snabbast i Sverige utav alla länder. Berömt för 19-åringar. Jag menar, och de skolor som allra värst har drabbats är naturligtvis våra kommunala förortsskolor som är totalt underminerade utav den här friskolereformen. Så det är en nyliberala systemskiftespolitik som har underminerat den sociala fabriken, om man så säger, ute i förorterna. Och det har ju i stort sett hela den internationella pressen upptäckt, utan en del svenska politiker och tidningar. Vi ska komma in på lite mer med media, och jag skulle vilja prata lite media och sen lite mer kring polisen och sådär också. Men först är det... varsågod. Ja, jag vet inte vad jag ska svara på. Ja, du lyfte upp handen för att du lyfte det så att vi har... Vi kan spara den. Jag kan stryka mig. Okej, din fråga. Okay. Ja, jag tänkte vi kan komma in på produktionen, men vi kan ta varför vilken dag och tid det där mötet? Det är på eftermiddag. Vilken dag? Klockan? 12:30. Här i Husby. Nästa lördag 12:30 här. 15 eller 12. Antagligen här. Okej, jag ska försöka komma. Ja, men i så fall så skulle jag byta lite spår. För jag tycker att man får höra ganska olika historier kring polisens agerande, och jag tycker att min sån här Facebook-feed fylls av dels inlägg kring om att polisen agerar brutalt och man har fått höra glåpord och saker som är rasistiska och på olika sätt. Och å andra sidan så kommer det inlägg om där både poliser och räddningstjänsten skriver om hur de blir attackerade och så. Så det verkar vara en ganska tudelad bild kring vad som faktiskt har hänt. Jag skulle vilja höra lite från Jörgen. Vad är din bild och hur kan man skapa en bild av, för att någonstans så tänker jag att den här bilden har någon sorts anledning, antingen för att det har hänt eller för att det finns andra orsaker. Vad har du att säga där? Ja, jag kan ju börja med lite grann just att vårt uppdrag överhuvudtaget är ju, och ni kanske har följt debatten lite grann i tidningarna, men med den närpolisverksamhet som vi bedriver i området så handlar den mycket om en egentligen normal tillgänglighet, synlighet, att vara till för alla er som bor och verkar här, skapa trygghet och lugn. Sen när vi hamnar i de här situationerna, och det ska jag säga, det är någonting som vi önskar bara kanske ännu mer än vi hinner med idag. Sen när de här situationerna inträffar så jag nåddes också av de signalerna, just det här med våldsamheter, eller att det var våldsamma ingripanden och att det fanns kränkande tillmälen. Och det är en händelse som i sin tur är också polisanmäld.
våran verksamhet är så att säga reglerad i lag. Och den har vi att följa. Och bryter vi mot den, då finns det också en särskild ordning för det. Som hanteras precis som det här ärendet som vi pratade om, den 69-årige mannen då. Så det är en sak. Och sen när vi, och det ska vi prata om också när det gäller kränkande tillmälen, så kan man säga att det är helt oacceptabelt om det har förekommit. Det är helt oförenligt med vår värdegrund. Och sen när det gäller våldsamhet, så att vi skulle ha använt mer våld för det är minsta möjliga våld för att lösa uppgiften som gäller. För att vi har enligt lag rätt att använda våld. Sen i upploppsliknande situationer så är det ju så att då kliver vi in i ett sammanhang där det handlar om att få det här att sluta, få stopp på det, det är rädda liv, det är rädda egendom. Och i de sammanhangen så har jag också full förståelse för att vårt agerande kan upplevas som våldsamt. För det ska gå fort och det är bråttom. Men fortfarande är det. Anser någon att vi har klivit över gränsen, ja, då ska man göra en anmälan om det. Och ibland gör vi anmälan själv också när vi nås av sådana uppgifter. Så att det är lite tvegat just det här att helst av allt så, för det är en situation för dem, oavsett om det är poliser eller brandmän eller ambulansförare som hamnar i en situation där man kliver in för att hjälpa till, för att se till att det inte brinner fler lokaler, fler bilar och sen blir utsatta för stenkastning. Det är en oerhört pressande arbetssituation. Den i sig ursäktar inte beteenden som att vi kliver över, så att säga. Men som en liten förklaring ibland till att det kan upplevas som att vi använder våld från era sida. Jag tror att, alltså jag var ju inte här under de här kvällarna så jag kan inte uttala mig och det tror jag väldigt få egentligen kan göra. Och därför tycker jag den här idén som 15 och 16 internationella forskare och svenska forskare och så vidare presenterade på SvD Brännpunkt här då, att man skulle kunna tillsätta en oberoende utredning för att granska upprinnelsen till kravallerna men också alltså de orsakerna som ligger bakom. Eller tillbaka, alltså en liknande sån här utredning tillsatte man efter Göteborgskravallerna 2001 till exempel. För det kan finnas en poäng just då av trovärdighetsskäl också att det inte bara är polisen själva som gör den här utredningen utan det är någon som är ute och stående. Sen när det gäller institutionell rasism och alltså det rasistiska tillmälen och så vidare så ska man ju ha med sig att det handlar egentligen inte om enskilda individer, det kan finnas enskilda rötägg och så vidare. Och så vidare. Sen finns det ju de facto så att det har varit till exempel Sveriges offentliga utredningar 2006-73 som handlar om den heter Släck eld med bensin till exempel, som har pekat på att det faktiskt finns institutionell rasism i den svenska poliskåren. På samma sätt som vi har en strukturell rasism i det svenska samhället överlag. Så man ska inte avfärda det. Jag tycker ibland, jag säger inte att du avfärdar det, men jag tycker till exempel det finns vissa ledarskribenter och så vidare som är såhär, ja men jag vill ha bevis och jag tror inte att det har hänt och polisen skulle aldrig, de som är så snälla och så vidare. Det är självklart att det kan förekomma och det är offentliga utredningar som pekar på det. Men som sagt, för att faktiskt ta reda på vad det var som hände, om det föregick felaktigheter från polisens sida, både när det gäller dödsskjutningar och i polisbrutalitet och så vidare. Då är det bästa för alla inblandade att man har en oberoende utredning. Och kan 15 forskare säga det på SvD Debatt och tycker jag är en lysande idé. Tyvärr så behövs det beslut i riksdagen för att sånt sak ska ske och Moderaterna och Alliansen har inte varit för att göra det. Men jag tror att det är det absolut bästa sättet att gå vidare, just för att det också ska finnas trovärdighet i resultaten. Jag skulle vilja lyfta in en annan grej också. Vi har också försökt bjuda in media, både lokal media och lite mer riksmedia, men de har mycket att göra med sina tidningar och sånt där, så att de avböjde. Men tittar man på det, det är ju också någonting som har kommit upp i den här debatten, inte just den här debatten, men i debatten kring vad som hänt. Så finns det ju dels hänvisningar tillbaka till historien, att det här med upplopp eller kravaller är inte någonting helt unikt och heller inte någonting som är unikt för Stockholms förorter. Jag läste en artikel om det var ett par år gamla siffror, men där visade det sig att bilbränder generellt i Sverige ökar
med 2 undantag, och det är Södertälje och Botkyrka. Och det är ett par år gamla siffror som man kanske ska ta dem en nypa salt. Men att det här är inte någonting som är nödvändigtvis specifikt för Husby eller ens Stockholmsförorten. Ändå så blir det ju så att tidningarna är här och skriver om när det brinner, men man är inte i Åstorp eller Bjuv eller de här andra kommunerna. Dels delar ni den bilden, och vad tror ni det dels beror på, och vad får det för konsekvenser? Någon som hugger? Jag kan hänga på just när det gäller bilbränder så är det så att om det bara inom citationstecken för varje bilbrand är en för mycket. Men om det är bilbränder runt omkring i landet och även här i Husby och det inte förekommer någonting annat så, alltså, i form av social oro och så vet vi att det är saker som händer. Och dels är det i vissa fall så handlar det faktiskt om att det är någon som vill att sin egen bil ska brinna. För det här är någonting som försäkringsbolagen jobbar med också. Och en del av dem kan faktiskt vara sådana händelser också. Vi vet också att det förekommer som budsträck. Alltså det lika väl, även om det är att ta ett steg längre. Men vi har containerbränder, vi har bränder även på skolor, i papperskorgar och allt sånt där. Som också är en företeelse som förekommer lite här och var. Däremot att tända en på en bil, det förutsätter ju en viss förplanering. För det är inte bara ett rent spontanbrott. Det krävs att man har tänkt på det lite grann innan, för man behöver ha viss utrustning. Så att, men däremot när det förekommer i samband också med att det sker exempelvis stenkastning när brandbil och polis och räddningstjänst överhuvudtaget har kommit till platsen, då blir det ju massmedialt intressant på ett annat sätt. Ja, det sen så har vi... Varför brinner bilar? Om du har frågeställning då tillbaka till början. Jo, så vill jag vill också poängtera också det konstapeln sa att det är många som springer runt och vill försäkringsbedrägerier. Jag stötte på många som, vad gör du här sen på kvällen? Jag ska över en bil. Jag säger ingen namn, men det är visserligen polis som får utföra sånt. Men det är många som kom folk utanför och så vidare som kom ut och kastade stenar. Jag kände knappt en många här ute på kvällen. I första andra kvällen när det skedde så var jag så jävla rädd så jag tog mig bort ifrån närområdet och försökte så smög jag mig bakhåll hem för att jag tänkte jag kanske får stryk av polisen och så vidare. Så man var lite rädd och så. Men om vi går tillbaka till så frågan varför folk bränner. Jag gick runt och frågade av ungdomarna här ute och frågade varför bränner vi? Han bara, de lyssnade inte på oss när vi ockuperade. Han bara, de tog bort vår vårdcentral. De stängde ner vår barndomsskola, Dalagsskolan då. De skickade iväg postkontoret. Det är klart att det är fel, men han bara, allt det här de gör mot oss, då vill vi ju slåss som jag var inne tidigare på. Och då sa jag att det är inte ett bra sätt. Han bara, sitter de gå fram och säger, kräva att ni vill få jobb utav de som styr och Stockholms stad och Sveriges riksdag. Så försöker få ut dina budskap om att det jag vill bara säga att det är egentligen grund och botten. När jag pratade med den här killen och såg att han bara, jag vill ha jobb. Det var det han sa till mig. Det var desperat på hjälp från politiker och andra makthavare. Man måste hjälpa folk och så vidare. De behöver hjälp. Folk behöver hjälp. Jag tänker på, det var jag som såg till att det där ridån gick fram. Den här målningen, den är gjord av ungdomar här ute. Tillsammans med konstnärer och Röda Korset. De hade verksamheten i Husbeträff där inne. Jag vill att ni tittar på det. Jag tänker så här, krymp inte offentliga rum. Det har ni gjort. Alla som har varit med och tagit bort fritidsledarna här ute, sen jag flyttade hit 75, fritidsgårdarna, det stängde många. Det är inte en tredjedel kvar av personal.
De har mycket arbetskraft också. Och som polisen, Södertörnspolisen för 2 eller 3 år sedan, de hade en utredning på det. Att det är mera barn eller ungdomar som går på fritidsgården nu. Samtidigt som så här många mindre var det. Stängde man fritidsgården där med. Är det konstigt att det är så? Det är ju reservmorsor och farsor som jobbar där. Det är ju jättefina människor. Man kan inte bara ha poliser. Poliser behövs ju, men det är fritidsledare framför allt. Och när vi var med och ockuperade det här, vi pensionärer också, det var konstigt. Tänk att vi kunde göra det. Då var det uppståndelse. I Åsele håller de visst på med sin vårdcentral, eller vad det är. Ja, det är konstigt. Det är inte så mycket. Här var de på direkt. Vi måste gå ut, vi pratar inte mer annars, sa Joakim Larsson. När vi kom ut eller hade avslutat, då var det förhandling. Då var det färdigt. De hade redan beställt det här jobbet. Ni ska ut därifrån, ni ska flytta ut 40 arbetsplatser. De talade inte om att de hade flyttat 140 arbetsplatser när de flyttade stadsdelsnämndens hus härifrån till Kista samtidigt. Så alla de här, det är bestulna människorna som bor i sådana här förorter. Jag är säker på att det ser likadant ut över hela Sverige. Alltså. Man måste hela tiden tänka på att man ska ha kvar det. Man måste kämpa för det man har. Och det är så. Det skulle kunna sysselsätta många. Han som satt med i debatten, var det med i Göteborg? Nej, inte på den debatten. Det var inte det. Då det var det. Ja, men här är han som jobbar fritidsledare på reaktor. Han var ju med. Han sa ju åt Joakim Larsson. Han sa ju, vi har satsat 2 miljarder på Järvalyftet. Men han hade inte fått pengar som han kunde anställa där nere på reaktorn. Det vet vi hur de pengarna går. Det går för just stora renoveringar och folk får flytta en del som inte har råd att bo kvar. Så de har inte lyssnat så här riktigt som de säger på människorna som bor här heller. För det vet jag. Jag har deltagit hela tiden i boendefrågor här sen flyttade hit. Och hade de lyssnat ordentligt, då hade det många bott kvar här som har flyttat. Ett helt jävla kvarter är ju borta för referenskvarteret. Det är 10 lägenheter kvar på ett helt kvarter från de äldre som bodde där. Så får man inte göra med en befolkning. De här ungdomarna som gör det här, de är inte helt opåverkbara. De har anammat sånt här. Det är inte bara impulser alltid. Det måste ni tänka på också när man jobbar med barn och ungdomar. Vi ska... Parkställare och gubbe. Några politiken som säger olika grejer. Sen ska vi komma in lite mer på lösningar också, de här visionerna som har frågat om. Och sen därefter ska vi runda av. Men först, en fråga. Jag vill bara förstärka att jag håller med 100% att det ska vara mindre poliser och mer äldre och ungdomar som känner ungdomarna som ska jobba här ute. Det är det som är lösningen. Jag tror den som Klara var inne det här med internationella utredningar. Migrationen var en av de första som krävde en oberoende utredning. Jag tycker det är ett jättebra förslag, men samtidigt måste man vara mycket försiktig. Det var en omvänd rasism också de första kvällarna. Hat mot polisen och det var försiktigt. Jag var med när bilarna i Rinkeby brann, den bilar. Jag på den mötet kom ut och det var värsta råk som jag såg. Så vi åkte dit till parkeringen. Det var 5 bilar, det var första, sen var det flera bilar i rad som brann ner. Polisen kom väldigt sen och sen kom väldigt senare också brandkåren. Men när polisen kom, det var några ungdomar, 4-5 ungdomar gick fram och försökte provocera polisen med hatord och slag som jag beundrade det här polismästarens tålamod. Så jag tycker det är jätteviktigt att skapa en sån här omvänd rasism mot polisen, mot tjänstemän som jobbar också. Det som är jätteviktigt det här när vi kommer in det här med framtidsvisionen. Det som händer i Husby, Rinkeby, Tensta, de här förorterna, det är en produkt av majoritetssamhället. Nu kan vi skylla hur mycket som helst på Allians och Moderaterna, vilket som vi borde göra det, för det är också en del av deras politik. Men frågan är vad alla partier, majoritetssamhället får ansvar för de här förorterna. Husby, Tensta, titta vi skapar ett nytt klassamhälle. Antal
invånare i området som är icke-dataanvändare. Digitala klyftan är väldigt hög i området. Vi kanske visar, vi kan resa billigt, vi kan handla billigt via internet, men invånare i området betalar varje månad 200 till 500 kronor avgift bara för att betala sina räkningar. De har inte tillgång till internet eller icke-dataanvändare. Vad har vi för plan för de här människorna när vi pratar om förorterna? Vi kan inte ena sidan tänka på de här kamelentreprenörerna, men låta våra småföretagare i Rinkeby eller andra gå i konkurs, vilket de gör det. Vi måste ha ett plan. Det är ju så att om vi bara hade konstaterat hur det hade varit utan att komma fram till några lösningar så hade det ju varit ganska trist. Jag tänker att vi ska komma in på det. Då har vi pratat lite kring fler vuxna, fler fritidsledare och sådär. Men det ställer också en direkt fråga för till Rörin om visionerna och de här 5 år och vad behövs för att skapa jobb. Så jag tänker lämna ordet till dig. När jag tog upp det där exemplet för Göteborg, det var ett exempel på att vi kan göra någonting annorlunda. Sen, vi behöver inte alltid fastna i de strukturer vi har idag. Det visar att det finns en bärkraft, att det finns människor som kan göra någonting nytt. Precis som vi hade ställt frågan för 20 år sedan, så att någon som jobbar som webbdesigner, alla hade skrattat, men det är ett jättevanligt jobb. Det är det jag menar, att låta människors idéer få växa fram och sen sprida det vidare. Det jag tror är Husby. Jag håller med om att det är ett problem av de här centrumen såldes ut till en utländsk entreprenör. Det vissa politiker inte berättar är att även om det är kommunalt ägt ett bolag så ska det inte gå med förlust. Staden vill ju inte gå med förlust. Så det är där man får ta problematiken. Den politik jag vill se i de här områdena är dels att närpolisen får bättre resurser. För när jag gick till Tensta gymnasium, då cyklade polisen till Tensta gymnasium och fikade med oss på lunchrasterna. Då fick vi reda på att de ville också spela fotboll, de var familj och barn. Då blev man kompis, man bröt den här barriären. De kommer inte hit när det begås ett brott. De kommer hit frivilligt för att lära känna oss och lära känna dem. Att det blir bättre närvaro, polisen jobbar operativt, inte bara förebygga brott. Där de finns närvarande här i området. Se till att det finns ideella krafter och föreningar, precis som nattvandrare. Det är otroliga hjältar. De största hjältarna i Husby som har fått stopp på kravallerna, det är de som bor i Husby, de som gick ut på nätterna. Lämnade hus och rum för att ta hand om sitt eget område. Det är att se till att göra det billigare, exempelvis skapa nystartszoner i utanförskapsområden. Att det vill säga, det blir mycket billigare att anställa någon från till exempel Husby. Det blir mycket billigare att starta företag. Du får generösare skatteregler. Det behöver inte alltid vara Stockholms stad som kommer att ge dig ett jobb i offentliga. Det finns människor här kanske som kan skapa något jobb, men bara att de inte har verktygen eller förmågan. Att sitta och dividera med Skatteverket är ett jäkla problem. Ett exempel är sånt. Att man gör det här till ett område som man låter växa från grunden. Man kan göra skillnader på innerstad och förorten. Det vill gör det billigt att växa här. Man flyttar ut förvaltningar nu, till exempel kulturförvaltningen, ut till förorten. Tekniska förvaltningen flyttade till Gullmarsplan. Ja, men du kan inte alltid få som du vill. Du vill ju flytta allting, till och med beståndsdelar, till och med skruven som sitter i... Ja, lägg in Gullmarsplan. Ja, men lägg av. Ha lite vett i huvudet. Då härskar teknik och sitta så här. Jag är inte det mot dig. Nej, vad det gjorde du nyss. Ja, för du gjorde det mot dig. Så du fick ju smaka på din egen medicin. Okej, vi kör. Men det jag menar är, det gäller att se till att få bärkraften i Husby att växa. Man ska sluta titta på problemen. Politiker ska ha en dialog och inte sitta och prata med människorna här. Det är därför jag till exempel frågade här, när är mötet? Då kommer jag och lyssnar. Och då kanske jag kan ändra vissa av mina åsikter. Men det gäller också inställningen från varje människa till frågan. Om vi ska sitta och prata, då ska vi prata på lika villkor. Och det är det jag menar. Det är tvåsidigt. Man kan inte bara skylla på samhället heller. Också föräldrarna ska engageras och en bättre skola. Vi har en publik handling. Sista gången
avslutningsvis sa det en bättre skola. Våra skolor stängs. Vi ser jobben raderas framför oss. Vad är jävla lyftet? Helt har man byggt en väg för vilken orsak. Vi ser jobben raderas framför oss. Vi har massor med idéer som vi kan fylla, men vi får inte framgång. Och vi ser, jag har bott här hela mitt liv i Tensta. Men då är min fråga, varje elev i Husbyskolan får 33 000 kronor extra. Det där är skitsnack. Nej, det är inte skitsnack. Det där är skitsnack. Jag går i Stockholms stadsskola, jag går till skola och de får inte längre efter alliansen. Ska jag visa dig? Alliansen som gjort det. Kolla på Tensta gymnasium står och kritar. Kolla. Hur många har de från Ystadskolan som gick i FH? Vi snackar bara... Tensta Ross. De har ändrat hela konceptet. Hela grejen är privatiserad eftersom Ross köpte det från USA. Det var, jag har gått där. Jag har gått där senare än dig. Jag ser yngre ut än dig. Jag har gått där senare än dig. Det privatiserades. Det heter Ross Tensta, inte Tensta gymnasium längre, som ägdes av kommunala statsmedel. Lite som förut. Vi ser jobben av deras framför oss. Vi ser här också, vi har motorer yani, ekar över oss. Man skickar ett flygplan så som man vill inte fortsätta, men det är så vi känner oss här i förorten. Kan vi prata efteråt? Gärna. Vill du svara kort på det eller? Nej, jag pratar jättegärna och sa till mig från honom. Jag har gått i samma skola. Det ligger mig varmt i hjärtat. Varsågod Klara. Tråkigt att inte jag blir trevligt bemött med fast jag också har gått på Tensta gymnasium, men det kan så kan det vara. Jo, lite olika saker. Visioner för Tensta var och sådana där grejer. Jag menar visioner för förorten såklart. Alltså några små grejer. Så för det första när det gäller centrumdöden och så vidare så måste man vara med på att det var en jäkla skillnad när Svenska Bostäder ägde alla de här centrumen. Sen blev det Centrumkompaniet och blev det lite sämre. Det var fortfarande ett kommunalt bolag.